Nej, jag glömde svara. Gud, vi hade gjort ett inlägg på 5 minuter och så råkade jag radera det. Det var skitbra, Lir. Vi tog upp jätteviktiga saker. Men det där var skitbra, det där inlägget. Alltså, vi tog upp skitviktiga saker som typ Kitty och Pau. Och gud, det lät... Åh, herregud. Det var som när jag sa så här. Vi har lite feta grejer på gång, men man ska göra mig trick. Har du mer titta? Gud vad feta grejer. Ja, men jag sa det, jag vet inte. Energy hade det. Fan vad irriterad jag blir. Vi hade gjort ett inlägg på 5 minuter och jag rockade ner allting. Så vi får en snabb genompris. Kissy rockade i debatt. Hugo hänger med Nemo, vilket jag inte förstår. Mm. Här ligger Cleo och sover. Och vi har myspel hos Susanna och... Och jag gillar inte att unga tjejer, om de fortsätter blogga istället för att jobba, att de inte lär sig att jobba. Jag menar till och med jag har haft myspel i 3 år. Jag har jobbat på att bygga leksaker. Mm, men det är bra. Att man måste lära sig jobba för att man glömmer. Jag tror att bloggen tar bort det där naturligt för människor att jobba i. Alltså, jag tror man bedövas väldigt mycket om man bara plockar liksom, efter skolan och så. Men menar, du har gjort andra saker. Alltså, jag vet att jag kan klara av ett jobb. Men jag erkänner även att bloggen gör en lat. Jag skulle inte gå in på ICA eller Konsum och söka ett jobb när jag har bloggen. Och det ska jag erkänna, det skulle jag aldrig göra. Mm. Även om jag i huvudet vet att en vacker dag kommer jag sitta i ett vanligt 9-5 jobb som alla andra. Men vet ni vad, det enda jag säger, det är därför jag säger så här, att försök att utveckla någonting av den makten du har av liksom, alltså som, alltså inte så att jag ska hylla ett ställe och hylla med 4 av de här. Men typ såhär, Kinsa och Tyra, men de har ändå egna företag, ja, och ja. De har gjort massa grejer. Kinsa och Bella behöver inte kunna blocka. Bloggandet. Nej, exakt. Nu behöver inte de, det är ju bara en extra bok. Ja, gör ja. Det du också, vill du klippa eller vad du vill göra? Jag har klippt och färgat och rakat lite själv. Vad snabbt det. Men jag vill alltså berätta lite mer om det här. Men just det, jag berättade att Yuki Boy ville att vara med i deras produktion med Hugo och Nemo. Alltså jag skulle aldrig jobba... Och tack så mycket killar, men... Jag skulle inte jobba med någon som har... Ja men så var jag inte med att ligga på spikt i en pool. Ja jag skulle inte säga något. Jag skulle ha skett på sig. Men jag tycker det var lite intressant när vi kallade Nemo och Tar. Ja men Nemo och Hugo börjar hänga. Jättekul för dem. Men alltså i Hugo förstånds handikappad. Han har liksom, han har liksom satt på Hugos flickvän. Hur kan de umgås? Hur kan Hugo acceptera att Nemo vistas i samma rum? Mm. Ja, jag tycker det är kul att de försöker få det att låta som en mogen grej och att de har lagt allt bakom, det spelar ingen roll. Alltså jag är jätteledsen, men det finns ju en gräns. Jag är jätteglad att Hugo får det tillsammans. Nemo är säkert en jättekevlig snubbe, han har ju också en flickvän nu. Men alltså att Hugo accepterar det och umgås med Nemo, de är liksom inte de bästa. Det tycker jag är fel. Men jag håller med mig och jag tycker jättemycket om det. Eller jag och Hugo har precis bråkat med mig. Jag gillar dem ändå. Den här inlägget jag skrev. För jag försvarade företaget jag jobbar med, som också jag nu jobbar med. Och jag tycker att jag har tidigare blivit lite personlig grann. Att jag har börjat med någon annan som står ute. Men att, och jag blir alltså ingenting. Och sen så vill jag ha det värsta inlägget som det en dag efter. Och då känner jag att det var som sparkar mig till mig. Liksom. Att det sa att det kunde vara till mig. Ja, men sen tycker ju folk alltid att det är lättare att ta saker med datorn. Ja, jag vet. Alla förutom jag och Cleo. Jackie ser ut som en persikatt. Hon har såhär knappt ansiktet. Visa dig i profil. Alltså Jackie är skitvacker. Jag bara säger bara, Jackie är skitsnygg. Jag menar inget illa. Hon ser ut som en sån här persikatt. Jag är så här liten tjockishaka och så här, jag är liksom en jag är liksom en bulldogform. Hon är lite mer färsig. Rosanna är nog en neger dalmatin. Hon är en hjärtformad liten mulatt. Men Rosanna är, vad heter de här svarta hundarna? En trefansformad. Men gud, Rosanna är också en tjockishaka. Rosanna är också dubbelhaka. Jag har fått smalare haka.
Nu kommer filmen snart dö och vi kommer glömma att spara den. Ja, nu ska jag komma ihåg att spara de här 5 minuterna för annars är det utan. Tack så jättemycket. Och alla framhaterna. Och Cleo är fantastisk. Gör du bra. Jag vill nobba den.